Då det gäller långnav och han var helt slut efter 8 varv här, Tord sa. Det var jobbigt tyckte han. Då ska vi se, där borta har starten armen i luften och då släpper vi dem. Ska det bli en ny seger för Tord Tingvall och där sticker vi åt Tord Tingvall. Var det han? Nej, han är inte med. Han är inte med längst fram utan det är Sören. Och Westin naturligtvis med sin fyrstrivna HD startsnapp. Och så har vi Mikael Jansson, brukar ju komma på ett ytterspår. Var har vi Mikael Jansson? Kjell Persson. Kjell Persson är ju jättebra med. Ja, det är Sören och det är Kjell Persson på den andra platsen. Så har vi Normannen, ja. Och så har vi Camaro. Och vi har ingen Mikael Jansson här. Här kommer, nej, Mikael Jansson ser inte överhuvudtaget till. Ja, så kommer han aldrig till start. Då ska vi se. Sören Ekström, Kjell Persson. Och vi har vår Normandia. Kim Roar Johansen på en tredje plats. Lite grann överraskande kanske för mig. Jag känner inte till honom visserligen, men han har en fin tredje plats just nu. Och Westin kvar. Titta på Daniel Lise med sin Camaro. Tord Tingvall. Ligger alldeles för långt bak naturligtvis. Men där kommer Tord och tar en placering till. Tord Tingvall missar totalt starten och från den första plats. Till var ligger han? 6-7 någonstans är det jättelångt till fallet. Men titta på Kjell Persson, börjar få kontakt med Sören. Vem är det mer vi ska titta på? Niklas Lundström, ja. Börjar åka fort med sin Volvo 850 också. Ja, här kommer Niklas Lundström upp då på en fjärde plats. Niklas Hansen med sin BMW har vi med också. Men längst fram oförändrat och det här ser ju jättebra ut för Sören Ekström. Men det gjorde det för Johan Riström också, minns vi. Ungefär samma avstånd hade han ner till Fredrik Schäfström. Och Kjell Persson ska vi inte alls döma bort där utan han är klart med. Men ska vår norrman hålla sin tredjeplats eller ska Niklas Lundström få kontakt? Och vad har vi då? Här kommer han, Tord Tingvall, ja. Tar någon placering här och var, men det är fortfarande väldigt, väldigt långt fram till pallen. Det där är Daniel Lisems vita Volvo 240 som han har lånat ut till en klubbkompis som åker och han blev kvar som vi minns då. Sören har inga bekymmer. Det går riktigt, riktigt bra för Sören. Och Kjell Persson försöker och försöker, men det räcker inte. Ända fram och Normannen hänger kvar på den tredje, men Niklas Lundström närmar sig. Fjärde och Tingvall femma då. Kommer Daniel Lister med sin Camaro och tar sig förbi. Det var jättebra. Ja, nu ska Sören varva. Bo Axberg är nere och han åker fint åt sidan så Sören får fritt fram så att säga. Ja, det kan börja gadda ihop sig här på om tredje platsen då mellan Niklas och Tord Tingvall kan kanske få kontakt med vår gode norrman och lura han på en pallplats och Niklas Sandström får bekymmer med sin BMW. Kommer att bryta som det ser ut. Här kommer Sören. Och Kjell på en andra plats. Och nu är det frågan om Niklas Lundström tar sig förbi här upp på prispallen. Och visst gör han det. Ja, Niklas Lundström kommer att gå upp på en tredje plats. Niklas Lundström då upp på en tredje med sin 850. Och Normannen är på fjärde. Tord Tingvall kvar på en femte då. Då ska vi se vad vi har Sören Ekström. Där kommer han. De kommer att vinna det här hitet och ta 30 poäng av den andra plats i första. Här vinner Sören. Mycket imponerande. Där har vi Sören.
som segrade tvåan Kjell Persson. Och på tredje plats Niklas Lundström. Han klarar av det och åker upp på prispallen. Där har vi honom på trean. Norrmannen fyra, Tord Ingvall femma. Bosse Axberg är varvad. Vi har med Roger Westin före honom. Och sedan har vi också vår... Och på en fin andra plats Kjell Persson, SHRA Umeå. Och på tredje plats en man som var helt ovetande om sin placering, Niklas Lundström, Umeå AK. Jag har långa sören, nu får du böja dig ner här. Vadå? Vadå klanderfritt? Från start till mål, ingen uppbackning heller. Nej, nu stämde det perfekt. Så att, nu kommer jag hitta spåren och det drog ju hela tiden. Så att, nu var jag riktigt nöjd. Lite gupp i bana och lite bekymmer med hopp och studsa kanske? Ja, det var det. Och helst i utgångarna från de här hårnornarna. De var ju riktigt bedrövliga. Men man fick ju då slänga ut bilen mot vallen och söka färsk is där. Så då funkar det. Jaha, och nu har du ledningen. Är det ditt år i år? Ja, det har vi sagt många år. Men det här året, då ska det vara mitt år. Ja, då får vi se imorgon i Överkalix. Säg lycka till imorgon. Kjell, vilken bra start du gör. Nu var du med från början. Ja, jag hade några konstiga däck som inte gick att använda. Så att, trodde jag i alla fall. Men det funkar ganska bra till andra hitet. Jag tror isen var en helt annan kvalitet på. Sen har jag rivit bort värsta. Det lösa. Så att, han gick på... På gummikanten längst ut på däcket i första heatet gick inte spann hela tiden. Så att, men nu funkar det bra. Riktigt bra andra plats, Kjell. Ja, jag trodde jag skulle hinna upp Sören i början där, men han är hopplös. Nej, så ska man inte säga. Du hade bra kontakt, men du tappade lite mer på slutet där. Men en andra plats, han åker fort så vi kör han det. Men du åker fort också. Ja, men han har ju mycket att åka med också. Fick du det sagt? Jaha Niklas, du får komma ner här du. Ja men du älskar prispallen, men nu får du kliva ner. Du, hur kan man gå i mål och inte veta var man blir, var man hamnar? Ja, då hornen har vuxit ut, då har man inte tid att fundera på vilken placering jag ligger på. För det är bara, man ska bara framåt. Men du är jättenöjd med en pallplats. Ja, fan, jag har inte kört sedan 2006, så det är väl dags att... Nu börjar man få upp lite fart, så det här blir bra. Imorgon då jävlar ska vi bjuda upp lite mer. Hörru du, bilen, vad säger du om den då? Inga bekymmer? Ja, den här gången nu hade jag gashäng tre gånger på raken här och det är inget spännande om man kommer in och ska slå av farten och så är det stumt. Då blir man väldigt känslig. Men det kanske är därför det gick fortare den här gången. Jag vet inte. I alla fall så tycker jag du gör en riktigt bra styrning. Och så säger vi lycka till imorgon i Överkalix. Tack så mycket.